På söndag är det 10 år sedan biltillverkaren Saab gick i konkurs. Sedan dess har hälften av Saabarna skrotats, men på Solna Saab Service har sonen Leif Söderlind och hans pappa Bo ändå fullt upp att göra. Solna Saab Service. Bilvärlden har definitivt blivit tråkigare sedan Saab försvann. Och så funderar man ju på hur länge man skulle kunna ha verkstall. Faktiskt. Och jag kommer ihåg, då tänkte man väl att kanske 10 år till. Men nu är vi där. Och vid det här laget har de flesta andra Saab-verkstäder börjat bredda sig till andra märken. Men inte far och son Söderlind som hållit sig fast vid Saab. Allt började 1956 efter att pappa Bo varit med och köpt en Saab som blivit så dyr att laga att det var lika bra att starta en egen verkstad. Tillsammans med en duktig mekaniker skapade han Solna Saab Service. Han var ju duktig på att laga bilar eftersom han jobbade med det och hade gjort det. Och jag var väl inte så duktig på att göra det manuella, va? Medan däremot kan jag det teoretiska. Jag kör en Saab 9-5 från 2005. Så du är aldrig sugen på en BMW eller något? Nej. Jag har aldrig fått den tanken. Men jag har en Saab. Ja, hur är det att ha din 93-åriga pappa här då? Han hjälper mig med sånt som jag inte har tid med. Plocka verktyg, kasta skräp, spola av is och snö på bilar så här års. Det är mycket, mycket tid vunnit på det. Men en dag kommer ju det inte finnas knappt några kvar. Vad ska du göra då? Tanken har ju funnits att smyga in och börja med ett annat bilmärke istället. Men det kan bli så att jag kanske gör något helt annat istället, för att alltså jag vet inte om jag vill jobba med något annat märke. Och så en julgran, en ovanligt högljudd sådan. Det var 8 JAS Gripen från flygflottiljen F7 i Såtenäs som genomförde en traditionsenlig julgransflygning i formation. Första rundan gick längs Vänern och sen österut bort till Stockholm och tillbaka igen. Medan den andra turen under eftermiddagen gick över västkusten. Trots att det gått ett decennium sedan Tony Klassen gick ut genom de här grindarna för sista gången så väntar han fortfarande på 55 000 kronor i obetalda löner. Och det är med blandade känslor han tittar in på den arbetsplats han gav 25 år av sitt yrkesliv. Det är lite vemodigt är det. Man har filtrerat bort det här stället nu under de här åren och inte tänkt så mycket på det. Det kommer en gång ibland någon tanke att undra när det blir färdigt. Jag tänkte väl inte att det skulle ta 10 år kanske. Konkursförvaltaren Hans L. Bergqvist meddelade i förra veckan att ambitionen är att försöka få ett avslut innan årsskiftet. Men i övrigt vill han inte ge några kommentarer om vad alla drabbade kan vänta sig. Att arbetet dragit ut på tiden uppges bland annat bero på de många rättsprocesser som följt konkursen, och klart är att bara en del av skulderna kommer kunna återbetalas då det saknas miljarder i kassan. Och Tony Klassen har inga höga förväntningar på konkursbot. Nej, det tror jag inte. Ja, den där biten med de här pengarna som vi ska få egentligen, det är många som ska ha pengar. Så vi gillar de som räknar sist då, tror jag. Den har hittat på en marknad, men de här kunde du köpa på Saab. Ja. Det är inte bara en bil, den är det också. Jag är uppfödd med Saab. Pappa körde Saab. Och från honom fanns det heller inget annat märke. Oftast blir det ju så att man fastnar i det man uppfödde i. Ja, men jo, i och för sig. Men det är ju jättemånga människor. Jag hade Saab när jag var liten. Men jag har ändå inte ett helt hus fullt av Saab. Jag kan inte tillräckligt bli intresserad.
Vad känner du liksom när du får tag på en sån här Saab-grej? Man blir glad av det. Ja. Jag tycker om formen på 96an, den här som vi startade. Folk blir glada när man kommer i en sån bil också. Ja. Efter det att Saab försvann, skulle du säga att det har liksom... Då har ju märket, betydelsen för märket förstärkt. Den biten är Saab 900. Den här är likadan som den som står i garaget. Det är inte roligt att titta på den här heller. 83 hästkrafter om det säger något. 83 hästkrafter? Ja. Det är ju inget som skrämmer vid ett rödljus. Alltså 83 hästkrafter. Det kan du visst göra. De ser ju bara en gammal bil. Ja. Och så trampar man till. Och de flesta bilarna, de såldes maxbesade till kunder som hade mycket pengar. Och naturligtvis med turbomotor. Och turbomotorn har ett väldigt speciellt ljud, ett gurglande avgasljud som kännetecknar Saab 900 Turbo som ingen annan. Och det är en trendsättare ute i världen. Känner du när du hör detta? Oh. Det är kärlek. Det är kärlek. Det är ju mest för att du inte låta dagen bara gå ouppmärksammad förbi. Det är en onekligen 10 år sedan och det är en stor dag. Jag är här för att tillsammans med många andra Saab-entusiaster ta tillfället i akt och återvända till gamla arbetsplats där många av oss trivdes i väldigt många år. Hur länge jobbade du på Saab? 34 år. Det är mer för att minnas och träffas. Försöka uppmärksamma dagen helt enkelt. Nej, det är ingen dag att firas. Det är mer att komma ihåg och minnas det som var och hur trevligt vi hade och vad bra grejer vi gjorde. Saab är Saab. Alltså jag vet inte. Man har växt upp med det och fastnat. Och det hänger kvar lite. Det är speciellt av många orsaker. Men framförallt tror jag att det var sammanhållningen. Och Saab var tidigt ute med många innovationer. Och innovationerna som man kan säga, ja det var ju hela tiden. Men framförallt när 99 turbon kom och framåt. Saab var först med mycket. Det är framförallt arbete. Försörjning, gemenskap och livskvalitet. Det genuina intresset och det solida företaget, alltså intresset inom hela organisationen, det har genomsyrat alla. Så många har varit intresserade av produkten, ansvaret för företaget och sett helheten. Ja, det är ju att det är ett sånt underbart tekniskt, eller vad, företag då med liten organisation, väldigt få ingenjörer och man fick jobba med så mycket olika delar och vara delaktig i allting. Både för att utveckla provmetoder och sätta krav och allting, så det var en väldigt stor gemenskap på det sättet. Och Saab som bil är en fantastiskt varumärke med fantastiska lösningar, mycket teknik, ibland lite halvknäppa saker som många inte förstod sig på. Men det är sånt som man älskar. Första åren efter så tyckte jag nog att det dalade lite, men nu är det på väg upp, men det känns som att det växer. Och bilarna måste vi behålla kvar, så att det är viktigt att rädda de som finns eller spara på dem så länge det går. Saab som entusiastbil har ju växt väldigt mycket har det gjort. Saab som bruksbil har ju tyvärr tappat intresse givetvis, så är det ju. Men... Många ser dem som något annat än en bil också. Alltså det går att köpa nya bilar, men det går inte att köpa nya Saab. Hur är det att övningsköra med Saab? Ja, jag tycker det är kul att övningsköra med Saab. Det är den enda bilen jag har övningskört. Men ja, vi har ju alltid haft Saab och jag tycker de är goda att köra. Saab som entusiastfordon och som varumärke, alltså det kommer att leva vidare i all framtid utan tvekan. Det är ett genuint intresse.
er? Vi har ju Saab-klubbarna. Vi har inte bara i Sverige men även internationellt. Och sen har vi ett väldigt fint Saab-museum där vi kan samla ihop hela historien mer eller mindre. Jag tror att det kommer att vara väldigt länge. Helt oslagbart. Det är så skönt att känna att håret reser sig i nacken och armarna. Man blir bara glad utav det här. Ingen går oberörd. Ja, det här betyder mycket. Det är någon slags, det är en stark passion. Saabs bilmuseum utstrålar passion och det är inte bara det. Det är ju teknik och det är design och det är industrihistoria och det är maffiabilar och jag vet inte vad. Nej, men det är väldigt mycket som Saabs bilmuseum står för. Paul Åkerlund, du jobbade i över 30 år på Saab och du var ordförande för metallklubben under alla kriser. Vad är det som är så speciellt med Saab? Ja, det är nog ändå andan och det här med att man är väldigt innovativ, världens minsta biltillverkare kanske, men alltid kommit med nya uppslag och nya tekniska lösningar och på det sättet. När vi blir omorganiserade till nya driftsformer så att säga med Saab som ägare och familjen Wallenberg och Trollhättans stad så sa jag realistiskt att vi får nog räkna med att vi får en nedgång i intresset och nedgång i våra besökssiffror, men faktum är ju att det är precis tvärtom. Den här kärleken till Saab som finns över hela världen, det vill säga att Saab-bilar har sålts, är mycket, mycket starkare än vad jag överhuvudtaget har trott. Och jag vågar säga så här att Saab, det är bilmärket som vägrar att dö. Och så låser man här med den här lilla hålen som du har så hamnar den i det läge du vill ha. Vi står framför en rad Saab 900 bilar här och det var ju den modellen som du började bygga när du kom in på Saab på 70-talet. Vad tycker du om dem idag? Hur står de sig? Jag tycker de står sig bra och det finns faktiskt fortfarande många sådana som rullar. Och det är väl lite förknippat med ett minne att det var den modellen som var ny det året när jag började. Så att det är lite nostalgi. Vilka bilar skulle du säga har ökat allra mest i värde under de här 10 åren och sedan konkursen? Det är ju de här ikoniska bilmodellerna. Man säger att tittar man på Saabs rallyarv där vi har Erik Karlsson på taket, Per Eklund och Stig Blomqvist. De har ju dragit iväg väldigt. En Saab Sport, väldigt specifik, kortnos 62-64, drar iväg i summor som jag tycker är helt otroliga. Men samtidigt så är det väldigt fina bilar. Och sen har vi till exempel Saab 99 Turbo, Saab 900 Turbo. Kanske inte jättevanliga bilar i Sverige, men det exporteras ju väldigt många till exportländerna. Och en Saab 900R och Saab 900 Cabriolet, det är ju idag ett rent investeringsobjekt. Och det är framförallt utlänningarna som inser det här. Sen ser vi någonting intressant med de nyare bilarna och tittar man på 94X och 95 utan nya generationen så är det de yngre Saab-entusiasterna som verkligen tar till sig dem och inte bara kör dem och jobbar med dem, försöker konservera dem för framtiden. Och andrahandsvärdet på dem är ju högt och stabilt. Jag är faktiskt lite förvånad över det där. Men just det här att använda bilarna, köra dem och njuta av dem, det verkar vara någonting som är väldigt sabiskt över hela världen. It's like you buy a house, you agree the price, and whilst you're waiting for the house to be delivered to you, the previous owner sets it on fire and then says, well, it's your problem now, you're buying the house. So you either buy a burning house or you don't buy it at all. And I decided to buy the burning house. Not about money. This has nothing to do with money. This was about saving an iconic brand with an amazing workforce and a beautiful product portfolio and
a fabulous, fabulous future had it been allowed to live. But I think it's an interesting thing to memorize the very unfortunate events of 19th December, a date which is carved in my memory with blood. And I'll never forget that I was driving to the court on the morning of the 19th of December. I handed in the file where we applied for bankruptcy ourselves. And I said to the guy behind the counter at the courthouse, I surrender. And it felt so horrible. It's like a moment you'll never forget in your entire life, so horrible it was. It's like everybody knows exactly where he was on 911. This was my 911 moment. Let's say that I was in the building. I have hardly any negative remembers, hardly anything negative. The people at SAP were, I mean, they were the best. They were fantastic. Absolutely brilliant, enthusiastic, loyal, motivated, professional workforce. The best workforce any owner could ever hope to have. Of course, there is a dark side to the memories, and the dark side is, of course, that we didn't make it.